God morgon på er alla glada och välkomna till The Sims Queenies lilla YouTube-kanal och en ny speedbild där jag tar mig an Lenas skal i en Facebookgrupp som jag är med i. Så har det här skalet lagts ut som en liten utmaning och det är två lägenheter i det här söta röda huset. Två lägenheter som är, ja, de är små helt enkelt. Det är inte så mycket utrymme i de här lägenheterna. Det finns ett badrum, ett öppet stort rum, eller stort och stort är det inte, men ett rum och sen är det två stycken sovrum. Så kök och vardagsrum blir som i en öppen planlösning och så finns det två sovrum och ett badrum. Ja, inte stort som sagt, men när jag skrev i Facebookgruppen att jo, men det här ska jag nog kunna testa mig på, så svarade Lena, ja, du gillar ju små utrymmen så det borde ju gå bra, eller något sånt. Så nu ska jag göra det. Och det kommer att bli två avsnitt, för jag gör lägenheten högst upp först och sen ska jag göra lägenheten längst ner. Då får vi se om det kanske blir lite utsmyckning utanför också. Nu sätter jag först upp soptunnor, de här lite större soptunnorna, uppe vid den lilla avsatsen eller vid ytterdörren. Det kommer jag ändra sen för jag tyckte inte att det blev så mysigt faktiskt. Att ha soptunnorna där. Man kan ju ha soptunnan ute, liksom på marknivå. Annars blir det också väldigt jobbigt för dem som ska tömma soptunnorna sen, sopgubbarna. Eller soppersonalen. Det är ju inte bara män som arbetar med sopbilar eller åker sopbil och sånt. Men jag vill ha liksom en liten mysig framsida här när man kommer upp på avsatsen innan man går in i lägenheten. Med några små söta bänkar som man kan sitta. Ja, den där är söt. Ja, den gillar jag. Det kommer att bli så faktiskt att den här bänken blir den valda bänken och sen så makar jag lite på dörrar, Lena. Jag flyttar lite för att jag behåller dörrar och rum och väggar, allting. Men jag flyttar på ett par dörrar. Badrumsdörren till exempel. Jag vet inte om du vill att den skulle sitta där, Lena, men jag vill ha den. Den är 3x2 det här badrummet. Och då vill jag ha dörren i mitten liksom. Så att man kan ha badkaret på den ena sidan och toan och handfatet på den andra. Så den flyttar jag lite på. Den ena sovrumsdörren sätter jag bredvid badrumsdörren på det där lilla hörnet. Och så flyttar jag sovrumsdörren på det sista sovrummet längre, närmare mot balkongen. Ja, du kommer att se det sen. Men nu sätter jag ut soptunnorna här ute. Och nu när jag gör min voiceover så tänker jag på att men du satte ingen soptunna i köket. Nej, det gjorde jag inte. Då blir det ett evigt spring i den här trappan kan jag lova er. För att då måste jag ju ha, måste ju simmen ut och slänga sopor utanför hela tiden. Ja, det var kanske inte så genomtänkt. Undra om man kan få plats med någon liten soptunna där. Nej, det kommer inte gå så som jag kommer ihåg att jag inreder här uppe. För jag sätter en jättesöt växt som kommer ifrån, tror jag det är high school-paketet sen. En riktigt stor växt där i hörnan. Ja, i alla fall. Det är en världslig sak som Karlsson på taket säger. Det löser vi sen. Och så ett litet konstverk där ovanför. För det är ju tak, liksom. Så det går ju bra. Och så sätter vi de här söta blomsterrankorna som gardiner istället till det där lilla fönstret som, ja, det är lite coolt den där väggen. Den är lite häftig faktiskt. Den skyddar ju för att det ska komma vind och regn från sidan liksom, men den leder ju inte någonstans direkt. Men det är ju fint att kunna titta ut genom den där ensamma väggen också. Ja, ser ni, där sätter jag den här stora växten. Den är faktiskt väldigt snygg. Den är annorlunda, den är unik. Och det är häftigt. Vi har ingen annan sån planta tycker jag som verkligen liknar den där. Ja, det finns en till från just high school-paketet. Som också har en lite större kruka.
De blommorna i den ser ut som svärmors tungor. Så kallade i alla fall min mormor en planta med väldigt raka, styva, stickiga. Inte stickiga, men vassa blad. Och så tar vi toalett och handfat. Och så tar vi en sån där kombinerat badkar med dusch. Ja, först ska vi ju ha en liten spegel, kanske. Vet ni vad jag kommer på nu när jag sitter här och pratar? Att jag satte inte dit en toarulle. Eller en handdukshållare. Jaha, det var ju dumt. Jag tänkte ju så här först att jag skulle ta och liksom grovmöblera. Och sen så skulle jag ta och sätta dit detaljer. Och det gör jag i sovrummen. Men jag glömmer liksom bort badrummet. Nåja, det är en världslig sak som sagt. Lite gardiner som man kan dra för. Det är alltid bra. Och det är ju fullt fungerbart badrum. Eftersom simmarna aldrig använder toapappret eller handdukarna eller något. Det är ju bara för att det ska se snyggt ut. Nu sätter vi upp en liten tavla här. Och en liten bokhylla. Jag tror att den där, inte tavla, det är ju tvn menar jag. Den ser ut som en tavla, men det är en tv. Och så en liten bokhylla som jag också tror kommer från high school-paketet. Och sen en av mina favoritsoffor från paranormal-paketet. Eller? Och så länge sedan jag använde den där soffan. Och sen nu får dörrarna maka på sig lite igen. Och där vi satte tvn och bokhyllan, där satt ju dörren in till det sovrummet förut. Så den har jag också flyttat på. Och så en liten musikspelare. Fick precis plats där inne. Nej, det blir inte den där blomman. Nej, vi tar någon annan blomma istället. Det blir ju som sagt inte speciellt mycket utrymme i det här öppna rummet. Det här som är direkt när man kommer in. Men man får ju se till att försöka göra en hall och ett vardagsrum och ett kök på den här ytan. Och försöka till att få en matplats också. Är inte alldeles enkelt. Inte för mig i alla fall. Även om jag brukar tycka att det är roligt att bygga litet. Och som sagt, jag har ju egentligen, det här är ju mycket yta. Om man jämför med mina minihus som jag brukar bygga. Jag har ju byggt hus som, fast då är det ju bara en sim som bor i det. Men jag har ju verkligen, jag har ju gjort hus som är som det här vardagsrummet och mindre ändå. Så att nog ska det gå. Jag har faktiskt gjort ett hus, undrar om det var 16 rutor som faktiskt blev riktigt mysigt. Med fullt fungerande badrum och kök och allt. 16 rutor. Ja, så det går att möblera det här. Absolut. Undrar om jag börjar vänja mig vid att ha det lite större när jag bygger nu. Jag vet inte. Men det här funkar i alla fall. Oj, oj, oj. Jag undrar om ni hör min son som sitter och fullkomligt går sönder av skratt inne i sitt rum. Det är alltid roligt att höra barn skratta. Eller barn och barn. Han var ute med sin storebror, pappa och farbror igår. Och gick på ett ställe in i stan i Stockholm. Alltså som hette Beer House. För han firade sin 20-årsdag. Han fyllde 20 i Palletans dag. Och nu var det dags att fira med bara massa grabbar. Och han är på gott humör idag. Så det togs ganska lugnt igår. Nu ska vi se. Nu sätter vi in, det här är bara baspaketet, rakt av tror jag. Och något av de äldsta köksmöblerna och kyl och spis tror jag. Och även spisfläkt. Men jag vet inte. Men just idag så kände jag faktiskt för just de här vita, väldigt enkla köksmöblerna. Tycker det blev fint. Är inte det också konstigt? Lena, du kan ju mig ganska bra. Så du kan ju svara om du har tittat på videon sen. Är det inte
konstigt vad lite färg jag bygger med nu de här senaste gångerna, månaderna. Det blir väldigt mycket ljust och beige och vitt och sånt här. Vad är det som händer med mig? Ja, jag som tidigare har varit väldigt sådär eklektiskt, eller hur man uttalar det, där man trycker in alla färger och mönster som går att ha, liksom. Ja, nu letar vi efter en riskokare och de får ha en blå riskokare. I det här huset så tänker jag mig att det bor en mamma med sin dotter som är precis på väg in i tonårsperioden. Sådär typ en 12 år ungefär. Så jag inreder faktiskt så att det blir bara för två här. Även om mamman har en dubbelsäng. Så är till exempel köksbordet bara två stolar. Det får inte plats något mer. Och soffan är bara en tvåsitsare. Så att ja, det är liksom för två stycken. Och det här kommer att bli två stycken tjejer som bor och som tycker om plantor och tycker om att grilla och läsa. Så det passar ju faktiskt ganska bra in på några personer som jag känner. Kan det vara mig och min dotter? Ja, kanske det kanske. Ja, det är det faktiskt. Vi bestämde att i det här huset så ska vi bo på övervåningen och så får grabbarna bo på nedre våningen. Så nästa avsnitt när jag går in och bygger nedre plan i det här lägenhetshuset så får vi inreda det likadant som för en pappa och en son. Jag tycker det är rätt så bra. Man bor ju ändå i samma hus liksom. Jag tycker det funkar fint. Man har grabbarna på ena våningen och tjejerna på andra våningen. Behöver man aldrig tänka på det där med att lägga ner toalettringen när man har varit på toa och sånt, för att den är alltid nere när man är hos tjejer. Ja, perfekt. Och så kan ju vi ha alla våra blommor och så kan de ha sina instrument och sina datorer. Böcker, god mat och plantor för oss och dataspel och jag vet inte, stök för dem. Ja, så kan vi ha det lite fint här hos oss. Undrar om jag faktiskt ska göra så. Det kanske skulle vara kul att göra så att pappa och brorsan bor på nedre våningen. Ja, du ska ha tack i alla fall, Lena, för det här skalet. Det var jättegulligt. Så ska vi se, då ska vi ha de där söta böckerna ifrån Smått och Smart med blomkrukor på sidorna. Gulligt. Det är fint att ha blommor precis där vid fönstret så att det kommer in ljus. Och så måste jag få ha min favoritfåtölj. Den från Hästranchpaketet. Den är ju så snygg. Och så vill jag ha en sån där liten typ ottoman eller vad det heter som jag kan lägga upp fötterna på. Då kan jag sitta i en skön fåtölj, lägga upp fötterna och läsa. Och så den där söta lampan också kan vi ha. Så man ser vad man läser. Jag vet inte vad det är. Jag tycker liksom att jag börjar höja ljusnivån på min telefon. För jag tycker jag ser ju ingenting. Det blir bara mörkare och mörkare överallt. Och så vet jag inte vad det är, men det måste vara något nytt nu alltså. För jag tycker att alla bokstäver och texter och sånt på datorer och i böcker. Visst har de gjort det lite mindre nu? Tycker inte ni andra också det? Jag vet inte, det är så svårt att se de där bokstäverna. Ja, skämt åsido. Jag vet, glasögon. Det borde vara en bra sak. Man får väl ta och erkänna det nu när man har fyllt 50 att man kanske inte faktiskt ser lika bra som tidigare. Ja, glasögon för att till exempel köra bil och så. Det har jag haft ett litet tag, men inte för att läsa. Nåja, här lägger vi upp en mobil och lite nycklar och någon liten handväska och en klocka. Och så vill ju jag ha något mer, men det vill inte säga på den där byrån. Ja, dörren kan de gå ut igenom, toan kan man gå in på.
Ja, nu var mitt sovrum klart, så får vi sätta fart med dotterns. Och här inne har vi lite svårt att välja vilka färger vi ska ha. För jag går emellan blått och grönt och lite beigebrunt inspirerat flera gånger om. Men det landar i blått på slutet i alla fall. Och det var blått i början. Men ser ni, nu bara för att skrivbordet är lite mer grönt så börjar jag och fippla med att ja, det finns ju grönt i de där gardinerna. Och så är det grönt på sängen. Och så sätter vi upp en riktigt nice dator. Ja. Och så tänker vi, ja men det här blir bra. Och så har vi ett gulligt litet sängbord där. Med någon söt liten blomma på. Ja, hon gillar ju blommor. Barnet mitt. Så i den här lägenheten kommer hon nog bo på balkongen sen tror jag. Ska vi se, vad ska vi hitta på för något? Någon fin lampa då. Ja, den där från Magins rike, den är söt. Den kan hon ha ovanför huvudet på sängen så kan hon sitta där, ligga där och läsa. Ja, och nu ska vi ju då ha en vacker garderob och en spegel och så en bokhylla. Ja, och någon fin liten fåtölj. Där har vi inte använt. Den är väl från det nyaste expansionspaketet. Hyresrättspaketet. Ser ni? Nu håller jag på igen. Nu vill jag ju att det ska vara blått. Så, ja. Och just det. Vad hette du nu? Det är en som har börjat titta på min kanal som frågar mig lite frågor i Facebookgruppen. Hette du Åsa? Nej. Förlåt, men jag glömde bort ditt namn. Du frågade mig, hur byter jag färg på saker? För du får inte upp det. Nu är det ju så här att jag spelar på konsol, alltså på PS5-an. Jag spelar inte på dator som sagt. Så på konsol, då klickar jag på saken som jag vill byta färg på och så trycker jag på fyrkant. Så jag hoppas att du också spelar på konsol så har du fått ett svar där. Annars kanske någon kan skriva det här när man byter färg på objekt. Ni som spelar på PC, hur gör ni? Vilka knappar trycker ni på för att man ska kunna byta färg på olika objekt? Kanske ni kan svara under den här videon sen i någon kommentar och hjälpa henne. Ja, en liten fin lampa med en måne från varuhuspaketet hamnade inne i bokhyllan och så en vacker tavla. Ja, det här är väl ändå rätt så bra. Jag är inte hundra på den där stolen. Kanske katter och hundar har en sån där stol skulle jag vilja ha på riktigt. Eller den där, The Court to the Max. Den där brukar jag aldrig använda. Den kan vi ha in i rummet. Ja, det borde funka. Och nu ska vi ut på balkongen. Stor och mysig balkong. Härligt, Lena. Det där var riktigt bra. Först en uteplats vid dörren och sen en jättebalkong. Ja, nu hämtar vi en grill och ett litet bord. Och det där bordet kommer ifrån Snöiga bergen-paketet. Och så vill vi ju ha lite växter. Nej, inte helt så där som man skymmer sikten. Nej, vi får ta och möblera om här. För nu kom jag på hur jag ville ha det. Ett litet hörn liksom. Nej, inte så heller. Jag kan sätta de här stora, stora blomstergrejerna så där på varsin sida, på kortsidan så där. Ja, det är väl gulligt. Och så grillen. Och så upp med bordet som jag kommer att byta färg på alldeles strax. Men, gott folk. Nu är strax videon slut. Och jag vill bara säga igen, tack Lena för ett roligt skal. Och nu, så ja, nu är typ första lägenheten klar. Så ha nu en fantastisk söndag. Så ses vi förhoppningsvis imorgon igen. För nu har jag lov. Hurra!